Hjärtligt välkommen till dessa handfjärlökna, den frågeskaparsättre handlar prägg, för låtje ävrig. Hjärtligt lukko tikkum som är där på handa prägg, och tikkum som är prägg, köken och arv. Somleis inskittikar familjen och ärvärande hjärtligt lukko. Det senaste året har vi sett skrivit ut 145 bachelorprägg, 13 masterprägg och 4 tjanasprägg. Och 120 prägg blir handa i helgen. Och för första färd handlar vi prägg för masterprägg och välæging, och för Joint Nordic Master i Västnordic Studies och boradigar människor. Det är en god känsla att savnas nu av Johansökon, att han har stravna viker här till Lise och vet provtökon. Somleis för startförsten sättsnon som är omtäckon, som välæga, fylja vik och så gångstekon, och som gänga så högt på att de klarar det väl. Jag vill tacka öllum startförsten hjärtaliga för deras starv, och Íslandafölkene som mennar utbyggingar, som undervisa, som välæga, granska, ofta under torrfören omstånd och trångkom kudjakörn. Det är mäkna arbeid och en stor avbyrd till övriga kvönda. Stora tack till fyrsidingarna som hade stående köjrande kvönda, skrivare, kudjakfolk, läsarvälægar, fyrsittare, husavörer, katefolk och andra. Tack för allt tid som har skippat fyra i hesen tillfärslen där. Tid som i dag får prägg är av väl av arbetsmarknaden eller som vi är rest. I hesen tujum är störst kär kommande bröjtingar av arbetsmarknaden. Och till att säga vi rymliga visso att vi får slutsa månande bröjtingar eisna tickar arbetslös. Kanske inte beina vägen, men som fråga. Framtida granskare spår att näst störv färra kurva Tujta för att vara bättre och billigare rökt av maskinen eller tål. Maskinerna är inte sjukameldare. Det skulle inte ha fjall till grill. Det skulle inte ha lönahacka, avsparking, jolavask och så framvägs. Och det faktum att heimen är inte långt så fjärr. Nu är det helst bäst på år till det är geranskostor, vid självkörande bilen och öron ärföron. Han ska få vid fiskeskip och ta manning. Allt detta kan tidsas annat och spännande eller reande. Ta värst eia som säger. Ett inte okänt åradag från kinesiska samskultningen av lustvisdomen är att ta i bröjtingar vinter läsa, bytja somme vindmöller, medan ånden bytja värdigar. Nutja tökning kan tidsas reande och till pura naturligt att vi spyrja hvordan färra framtida service och ljud, hvordan halda vi dockar förläggar kuranta, så att säga. Vara ett arbetslös, eller färra vill att du omstå. Allt vill jag vara tej, vi bytja vindmöller, tej vi huxa visionärt, innovativt och framnare. Men önsken okkara kan se sig frujan fyra, att vi i stegen bytja värdigar, det är det enaste tillfälle i filmen, och vi märker inte alltid att lyfta upp affär under vindmöller. Vi upplever en växande globalisering, tekniska är vi sammanhållen att samdökra, och kommande åren är det inte bara samskifta okkarmittlen, men i allt större mån vid helskilt håll av inkomstlätt. Detta slutar vi början av det. Det är kostsamt att få egna samband med okkara medmänniskor. Vi kan färdas vid bussar och tågkör eller byrummen. Allt hittar vi nya telefoner eller tøyvis. Vi härifrån gånger nu alla heimer okkara. Brøyningartøyen som vi er av er innvig blir nevnt fjorda uten av kolvestig. Her fysiske og helkjente heimeren i større mån renner sammen. Fysiske loter som er sammenbundet av nettene og som i meire og mindre mån agerer autonomt grunnt av kunstig intelligens. Kunne maskiner lære, kunne maskiner skaffa vita, og så lengt røkker henne kommande tøkne. Det mest detta för frågeskaparsätt och okkara chattmjuka, nämligen att framlägga vitan och utbygga läsande till framtida arbetsmarknaden. Kunde vi hålla av fram att göra som vi plejer, i kallan om business as usual, eller skulle vi fullkomliga nyhuxa och att tillväg grundade om hvordan vi skapar vitan, nytt störv och framgår under den bröst och fortsättning. Gör det mening att stanna undervisa som vi plejer, eller undervisar sänder fram till tredje vuxna fastkon, som har utgång till därförda vitan, jag telefonen i lomman. Läsande som är sammanbunden och som är hjälpa tackne och nätverkskon kunde välja samstarva och finna lösning. Det mest detta för professorvälde och ära fackliga auktoriteter. Det är väl känt att som lackne eller lärare ska stå i större mån välja till vi att under vissa folk är vitande, det bjöd av
og de nek mer krevjande for. De kjenner ganske nettkanast som heter Khan Academy. Det en avkjøpes utbygging av kanasta av netten, hun for oss. Og han sier fortsetter. Og Khan selv greier fra, han etter Pakistan alltid igjen. Og han greier fra at han vilja så undervisste han siste siden av klasser, og kalte han her i Vikskjøp som støttfrøy. Og han sier han vet han, og undervisste nå flott han til en annan boi, og fikk seg ikke undervisste som han pleier. Og det som han så ikke det at han gjør små YouTube-klipp som han sendte. Og her sier bare vi han at dette her nekk bedre enn her. Nå kunne vi høre det omater, vi kunne spåle, og vi kunne største for hva vi vilja. Så han ble on demand, kan man säga. Robotarna kommer. Till ranns ändå öllum otrolig science fiction möjligheter framman. Spårningen hur kött kör människorna för fram. Om vi bygger upp vindmöller och blodtaker kolväsande människorna, så kan frambor och näkt nudge större skapas. Om vi istället bygger väljare och kroppar, så missar vi raxer. Förka samfunnet må affär under att täcka vi som brödning som gör det. Det så grundläggande att vi kunde inte lyckas köra på det. Och vad märker det att styra? Det är att tåra att tänka fram, att flytta sig och bröda sig. Så vi såg att det är nej för att hålla samfällsgruppen att skapa kaos och i gång samt. Rasmus Effersjö skriver i 3 ören till ischingen heil och seil till följa skuldan, således. Tid som verda vi att styra, hukse väl farmen dyra. Bråte ikke styres vøl, så at folket kjemst av kjøl. Så tætje rastundes avkjører samfunnet frem. Vi kunne spørre til dømes, hvor teka til legge tog å bygge ut værende i orskakjelder? Hvordan skulle vi kipa fiskevinnene? Hvor verger vi ikke okra notter og bedre? Det tog at vi ikke mekna teka rastundes avkjører? Eisen kunne vi spørre, hvor ser det ikke nekk mer pering til gransking, utbygging, innovasjon og i verkstedet? Hvor kipa vi ikke hemsens beste helseverk? Og hvor trykker vi ikke mentna på list bedre karmen? Hvor tekta så lenge tog? Alt vita til rett, affære henda veien. Det snørs ikke bare om å teka rett av avkjør, men anstøyende det å teka avkjør rettståndes, som Mersk gamle sier. Vi eier sett oss greier atlander og høymål som fengar samfunnsliv og tøkken i ratsjene, og vi tar alt mer dik av oss. Til så skapar vi framtid. Tidsi vi til at ønsker vi store utan at en tæner en endamal er større enn en sjål. Dette en sterk drømmeg at jeg virka til en felles endamal som tydninga meire og større enn en sjål. God tid, vi ønsker til alt det beste. Jeg vet at de får gjøre mål, og takker vi maper, og virker for fellesskap. Hjertelig lukk. Jeg får nå at kjøpe Berg Stadsgeir, ung på det lesende, våre, han får bære fra brød.